Hej! I denna videon så kommer jag att uppgradera min gamla HP gaming-dator som just nu har ett GTX 1060 6 GB till ett AMD RX 6600. Så häng med här så ska vi öppna upp datorn och byta ut grafikkortet. Innan vi öppnar upp datorn så kan det vara bra att ta bort den här lilla plastbiten här som är till skivläsaren. Så det är bara att trycka av den här på 2 ställen. Och så blir det så här istället. Så blir det mycket enklare att öppna upp datorn och ta ut grafikkortet. Då har vi datorn redo här att börja öppnas. På min dator här så finns det en spärr eller en hake här som man måste trycka ner. Och sen kan man bara dra i chassit här på sidan. Sådär. Så här har vi datorns inre och där är grafikkortet som vi ska byta ut. Och här är det nya grafikkortet som ska in i datorn. Så först vill vi börja med att få bort den här höljet. Och för att kunna göra det så måste vi ta bort framsidan. Den här. Och det gör man då genom att dra upp de här låsen. Sådär. Och sen går det en sladd här inne så man får vara försiktig så att man inte ryker av chassit här. För att komma åt grafikkortet som är här så måste vi få upp den här metallhöljet. Och det kan man då genom att skruva av 2 skruvar som är här på framsidan. Så där har vi en skruv. Och där har vi en till som ska av. Så bara ta fram en plastskruvmejsel och så bara skruva. Och nu så går det bra att höja metallhöljet. Och här har vi innan mätat av datorn. Och nu kan vi äntligen komma åt grafikkortet. Så vi kan börja med att ta av strömmen här. Så. Och här på baksidan finns det skruvar som håller fast grafikkortet. Så de måste av också. Nu när skruven är av så kan vi ta bort grafikkortet. När du ska lyfta grafikkortet från datorn så finns det i den här HP-datorn en liten spärr eller en flärp som man får hålla inne. Och håller man inne den så blir grafikkortet löst. Så där. Då var grafikkortet uppe efter lite slit. Lite dammigt också. Men det blir lätt att rengöra sen efteråt. Och ja, nu är vi redo att stoppa in det nya grafikkortet. Så där, se till så att det sitter rejält.
Så ja. Och sen så kan man koppla in strömmen. Nu är det bara att fästa skruvarna på baksidan av kortet. Då kan vi ta tillbaka den här luckan här. Och ja, bara ta på locket igen och prova att koppla in datorn i strömuttaget. Och så får vi se om det funkar. Som du ser här så är det någon slags plasthölje som skulle skydda sladdarna innan. Men det får inte en plats med det nya grafikkortet. Så då får vi helt enkelt ta och skruva på den skruven där. Så vi kan få ha den. Mycket bättre. Och nu får vi ta och skruva fast de här sidorna så att den inte åker upp. Och så får vi inte glömma höljet till skivläsaren. Och sist men inte minst så kan man ta på höljet på sidan. Så, nu kan vi koppla in datorn i strömuttaget och in i skärmen så får vi se om det funkar. Då var datorn inkopplad och som man kan se här på displayen så verkar allting funka som det ska. Så nu är jag inne på AMDs hemsida här. Laddar nu ner de senaste drivrutinerna. Och när detta är gjort så borde allting funka som det ska. Och sen ska jag testa några spel så att det flyttar på bra. Och nu har vi fått igång ett spel som heter Hearthstone. Och här på hörnet kan vi då se prestandan. Och spelet flyter på jättebra här. Det är inget jättekrävande, men det är ändå väldigt bra. Och här har vi ett till spel, ett B-spel som heter Wreckfest. Så får vi se hur det går här. Ja, som ni ser så verkar spelet fungera bra. Byta till RX 6600 gick ju väldigt smidigt och allt verkar funka som det ska. Om du själv går i tankarna på att uppgradera din gamla dator
så ja, är det ett riktigt bra grafikkort att använda. Ja, tack för att du tittade. Hej då!